kaffe? Jo, oh, är det en ål eller? Ja, jag kan ta en. Ja, då ska jag peta av det. Åh oh, fy, du! Det har väger lite. Ja, det gör han. Han har varit med och dragit upp några fiskar. Ja. Ställa kul att få hjälp till. Ja, precis. Ja, men det där var väl roligt. Det är mycket den där väger. Ja, 2,5 kilo säkert. Ja. Vill jag tro. Alla gånger. Oj, oj, oj. Jag har ramt. Det är en jävla svart för helvete. Ja, de gör ju.